Det är en glädje att än en gång få hälsa välkommen till Låt inte maten tysta mun. Fem vassa människor ska äta och prata samtidigt. Och jag, Malte Brygga, är programledare som vanligt. Och jag kan nog också vara vass om det skulle knäppa till och behövas. Men min roll i det här sammanhanget har inte tvingat upp slipstenen på högvarv precis. Det vassa ska gästerna stå för, det är tänkt. Och jag har bara lotsens roll bland blindskären. Men som sagt, om det skulle krävas vill jag bara framhålla att... Jag kan också helt enkelt, jo då, så är det med det. Pengar är dagens samtalsämne. Det vet väl du en hel del om, Beppe Collin, utlandssvensk och bosatt på Aruba. Skatteexpert som du är. Ja, jag vet i alla fall hur man lämnar Las Vegas med en mindre förmögenhet. Alltså, hur gör man det? Man åker dit med en större. Ja, ja. Inte dumt. Du, Hans Hävert, professor i parallellfilosofi, du är ju smålänning och ert rykte när det gäller pengar är ju vida känt. Ligger det något i det ryktet? Ja, det kan det nog göra. Jag kommer ihåg när de höll på med en utgrävning hemma när jag var barn. Då hittade de en ettöring från 1800-talet tillsammans med tre skelett som stod på alla fyra. Där ser man. Clara Solqvist, legitimerad upplevelsevetare. Hur såg man på pengar i ditt hem? Min pappa var ju präst och han sa alltid att om man ville veta Guds åsikt om pengar så räckte det med att titta på vilka han gett dem till. Så insiktsfullt. Ludvig Ull, mediemedverkare i största allmänhet. Hur ser du på pengar? Jag lever i en sorts ibland-ekonomi. Ibland har jag pengar, ibland inte. Så kan det vara också, ja. Tor Svantesson, tvärsäkerhetsansvarig på tankesmedjan Multum. Vad säger du? Jag menar att vår viktigaste uppgift idag är att underbygga och uppehålla förtroendet för konsumismen. Vår tillväxt bärs upp av de oansvariga som shoppar och konsumerar fast de egentligen borde spara. Ekorrarna har aldrig bidragit till någon konjunkturuppgång. Och inte ekonomerna heller. Men det tycker de väl själva att de har? Förmodligen. Men varför har de så stort inflytande då? För att ljuset är snabbare än ljudet. Hur menar du? Ja, vi tror att de är smarta tills vi hör vad de säger. Ett utmärkande drag för ekonomer är att de aldrig kan förklara förrän imorgon varför det de förutsåg igår inte hände idag. Får jag påpeka att jag är ekonom? Jaså, ja, det förklarar ju en del. Ni vet väl det att innan man kritiserar människor ska man gå en mil i deras skor. Jaså, varför det? Jo, för då när man levererar kritiken är man ju en mil bort och har deras skor. När jag fick ont om pengar i min ungdom använde jag alltid det sista jag hade till att köpa för små skor. För då fick jag annat att tänka på. Jag satte in en annons. Vill ni tjäna snabba pengar, skicka in 100 kronor. Och då skickar folk pengar till dig? Ja, och jag skickar tillbaka en lapp. Gör som jag. Att du var en sån liten fiffikus. Ja, eller hur? Och med det lilla tipset lämnar vi er för den här gången, kära tittare. Tack för titeln och tack för prat och mat.